Japp, då har den här lilla leksaken blivit pumpad. Och nu går det att köra igen. Lust jag skillnad. Nu ska vi prova att pumpa släpvagnshjul. Jag vet inte riktigt vad den ska ha för tryck. Vi testar och ser vad som händer. Slår vi på den här. Det blinkar lite när man filmar, men i verkligheten så blinkar det inte. Det är bra att veta. Så. Då har den 0 står det här. Tar och men ja, det står bilhjul här. Nej, det står 35. Nej, 35. Om vi trycker här. 35 kan vara för mycket. Ska vi ta ner den till 30 och se vad som händer. Vi trycker på den. Kanske är lagom. Den är hård nu. Det ska nog inte vara mer än 25 i det här lilla hjulet. Ska vi gå på andra sidan också och titta hur det ser ut där. Nej, det går inte. Det var för trångt. Vi tar husvagnshjulet istället då. Vi ser. Då har en liten navkapsel på sig. Det var säkert bra ändå. Då har vi den inställd på 25. Det var ett väldigt litet hjul det här. Titta vad som händer då. Femton står det här nu. 17. 13. Man får alla möjliga värden här. 10. Det verkar inte så jättebra att mäta värdet med. Oj, det kommer ut luft här också. Vi provar igen. Så, oj, nej, nu kommer ut luft. Det var inte alls bra det. Nu står det 25 här. Nej, det här var svårt. Det var inte pålitligt. Kanske en dålig ventil. Jag är ingen expert, jag är en riktig amatör på sånt här. Prova igen. Så. Nu står det 0. Det betyder att det är tätt kanske. Då startar vi. Oj, nu står det 25. Nu vet inte jag om det är 25 faktiskt. Eller om det bara står så. Det var inte mycket luft man fick i den här. Jag vågar inte pumpa mer heller för... Då kanske det säger pang. Men den verkar funka i alla fall. Och den står på full laddning. Yes. Jag kan varmt rekommendera den här pumpen. Om man ska ha den till bilhjul och cykelslangar. Och så ska jag prova den på MC också. Tack för att ni tittade. Ha det gott. Hej då.